Ja, kanon. Du var snabb på det här då, Jocke. Ja. Oj, nu då. Ska han inte vara här? Ja, jag ser att han börjar få lite boa sånt här trots allt, lite antydningar. Han har lite fjällig på... Ja. Vad tror du? Har du någon erfarenhet av... Jag har ju knappt tittat, jag bara filmen. Jag måste få han i färg först. Du får se sen av filmen. Det brukar faktiskt kunna bli så ibland. Glöm bort att titta på dem. Kolla här, Martin, får du se. Man håller sig uppe några sekunder till. Nu vet han om man ser. Nej, han är där. Han är där. 90 år. Jäklar vad nära han är. Här är det någon som ska se? Det blir 1000 bilder och bilden går ju tvärsäkra där. Men bara titta där sen. Jävlar, jag täcker på jävlarna. Det är ju helt sällsparlsfärgat. Men sen fick Ulrik sin riktig dvärgspar. Han och Hans Acker är då en annan. Det finns de nu. Oj!